Elisabeth Andersson, vi har haft en presskonferens här uppe på Mixgården i Hammarkullen. Vad handlade det om? Det handlar om att vi lanserar ett samarbete med Cruyff Foundation som vi har jobbat med ett tag, om att vi kommer att bygga 3 stycken fotbollsplaner runt om i Göteborg. Cruyff Court IFK Göteborg, en här i Hammarkullen, en i Biskopsgården och en i Bergsjön. Och detta utefter de aktiviteter som vi bedrivit här under en längre tid, där vi ser en jättestor kraft hos barn och ungdomar som vill spela fotboll, där man också utbildar unga ledare i att bedriva den aktiviteten på de här planerna. Varför jag brinner för just detta, det handlar mer om att jag, som ni ser i Hammarkullen, där jag växte upp, jag föddes här i stort sett och bodde alltså jag var 19 år gammal, så att jag har verkligen Hammarkullen och framförallt den här fritidsgården som är här också, och tackar för mycket. Utan er hade jag kommit dit jag är idag, så att det vill jag säga först och främst. Sen är det så här som, man försöker vara en förebild för de här ungdomarna. För min del så vet jag vad de går igenom, jag vet vad de har i ryggsäcken, och de har nog förståelse för mig på ett bättre sätt än om det var en människa som kanske inte har upplevt det som de upplever, eller upplever det de lever dagligen. Så att för min del handlar det om att ge tillbaka då. Så att, och väldigt, väldigt glad att vi har lyckats komma långt i den här processen, och jag drömmer ju om att vi ska lyckas göra ännu bättre saker. Framförallt så handlar det om att skapa bra förutsättningar för ungdomarna här. Så att istället för att göra massa andra dumma saker så ska de få chansen till att, om det är fotboll eller om det är musik eller hålla på med skådespeleri eller vad det än är, så ska de ändå få chansen. Thomas Wennersson på Gårda-Johan, ni är med i det här projektet och ska anlägga de här planerna. Jag vet att det finns ett stort miljötänk också kring det här. Berätta lite mer om det. Nej, men det har varit stor debatt nu, och det har hänt mycket under årens lopp vad man får ha för ifyllnad i de här konstgräsplanerna. Och det som har varit okej en dag har varit helt fel nästa dag. Men det finns ett ifyllnadsmedel som är gjort av malda kokosnötter, lite kork och lite riktigt riskfri, som jag har haft på planer ute, som är helt, det är miljöklassat, och det ligger en plan i Stenungsund med det här materialet, och det är den enda miljödiplomerade planen i hela Sverige, och det kommer att användas på de här arenorna här. Det är ju stans mark och det är stans regler, och då är det här ifyllnaden godkänt. Det vi möter är en fantastisk kraft hos många barn och unga som vi vill ska spridas över hela Göteborg. Och i det så har vi också jobbat vidare. Martin nämnde musik förut. Musik och fotboll. Universella språk som funkar, som gör att man känner en gemenskap. Vi har 3 förare. Kopplat till det här med Cruyff Courtsen så har ungdomar här från Mixgården, The Bernstein Orchestra och The Music College har skapat en låt och tagit fram den utifrån gemenskapen och det universella språket som både fotboll och musik är. Och en pass funkar väldigt bra som låttitel. Det är en pass till staden Göteborg. Vi vill förena staden Göteborg genom fotboll och musik och stärka den som den är. Det är en självklar grej att jag vill vara med på det här projektet när jag har det om det. Och att kunna vara med och skriva låten och jobba med ungdomarna och som mentor och allt. Och det är bara fantastiskt. Och jag tror på projektet.